どこの中華さん。Södertälje syd, Katrineholm, Hallsberg, med avgångstid 17.51, står på spår 14A. Mälartåg mot Södertälje syd, Katrineholm, Hallsberg, med avgångstid 17.51, står på spår 14A. Hänvisas du till ditt tågbolag.
tidigare stopp i tågtrafiken mellan Västerås och Enköping sedan klockan 16.00 på grund av olyckan. Tågtrafiken beräknas upprättas cirka klockan 18.00. För mer information om din resa hänvisas du till tågbolag.